Halbe Stunde müsste ich eigentlich. Thank you.
transportation. And I was thinking, thank you.
spår 6. Det sitter tåg 62 mot Sala, Borlänge, Falun, vid avgångstiden 44, står på spår 6. Mot Hallsberg, Karlstad, Göteborg med avgångstid 15.45 står på spår 14. Tåga mot Hallsberg, Karlstad, Göteborg med avgångstid 15.45 står på spår 14. Thank you.
Jag vet inte om just den där stället kommer att vilja. Man kanske stannar på Lux i lilla Eslo.
Minns vad det är. Nej, inte alla garvade.
Nej, men där. Thank you.
Om du inte kan så håller man tyst.
Hur är det?